Men Magnus Bredblad som var här och delade stipendium, han var en av de som gick ut det året, och Björn Kusowski. Och jag kom själv hit till skolan 1989 och gick 3 år, och sen var den här skolan varit en del av mig. Kanske som ett sorts hem. För vad betyder att ringa hem? När man är singel och om man ringer till sin 84-åriga mamma och man slår 08 660 2020. Vad betyder det? Regel nummer 1, Sister Cornelias manifest. Find a place you trust and then try trusting it for a while. All of the time, you eventually catch on to things. Men jag vill också... Ibland känns det som att den här skolan också är lite av en sekt. Och jag var själv, igen, tillbaka till mig, när jag på 80-talet var utbytesstudent i Portland i Oregon. Då bodde jag i en mormonfamilj. Och någon av er kanske sett den här tv-serien nu, Bygglar. Min familj ägnar sig inte åt polygami, för det är förbjudet bland de flesta mormoner. Men jag gick varje söndag i kyrkan 3 timmar. Och en av de timmarna, det var seminar för män. Kyrkans män samlades och pratade om jättejobbiga saker. Och därför att jag avskydde det. Och jag märkte att de var så engagerade och så fanatiska och så sekteristiska att de ringde upp och hämtade den unge man som inte kom dit. Och ibland känns det så på den här skolan att det är lite likt. Och om jag inte ringt er dagligen så har jag ni alltså dagligen varit i mitt huvud. Är 3. Och nu kommer jag till den här klassen som har varit alldeles exceptionell. Och till en början, så jag kan inte låta bli att nämna alla framgångar som har under 3 år börjat strömmat in. R3, R1, R2. Det har varit nominerad av första pristagare i DNAD. Kolla, skrintryckarföreningens affischtävling. Guld i guldlådan. Guldägg har det varit några som har varit inblandade i. Och till och med ett kycklingstipendium. Det är unheard of, tror jag. Men det kommer nya klasser. Och vad som är förstås ännu viktigare är alla personliga framgångar. Om det så handlar om att våga tala inför klassen. Att hitta en ny egen okänd talang. Eller nya vänner. Så, som ganska ofta, och om man har tur, är vänner för livet. Men vi har också arbetat med kända varumärken som Nina Ricci, Dramaten, Svenska Penn, Gallerian, Bigby, Bonnier, ett stort antal. Och trots alla de projekten så är det som religion, dramatik och dans, om ni minns. Och den föreställningen har funnits kvar under de här 3 åren. För det här är en samling människor som har väldigt mycket och annorlunda sorts humor som jag har uppskattat oerhört mycket. Och inte minst på vår gemensamma mejllista där vi för olika samtal ganska ofta. Jag har varit i Miami i 3 veckor hos reklambyrån Crispin, Porter plus Bogowski. Blev uppäten av en alligator och avled förra veckan. Är det okej att vi har några tysta minuter för honom mellan varje film? Jag vet att självprojektet då var honom väldigt nära om hjärtat. Snedsträck. Igo. Ja, det var kanske det allra mest drastiska sättet. Blomberg,
lämna dessa regler från Sister Corita. Och också passa på att tacka Rickard Hemling som har gjort det här, som är del av ett projekt detta. Det här är alltså en affisch med dessa regler. Som man skulle önska att alla hade också att ta hemma. Det ska ni få, och vi ska få ett inbjudan till världsutställningen 1992 på Beckmans, som jag själv deltog i. Och apropå trycksaker som ligger i högar, det kan vara någonting att tänka på, kan komma till användning några år senare. Tack också till personalen på skolan, Ärrätt för all hjälp, Claes, Sandra och Kaffet. Tack till skolan och Tom. Avslutningsvis, inför att vi nu ska flytta, som man pratar om kungligheter, vill jag säga att Beckmans är dött! Och leve Beckmans! Gå bra i gott!